I den här noggranna beskrivningen så märker man att det här är ett spel som liknar brännboll som vi spelar idag, men i Sverige. Men det är betydligt svårare att spela. Det liknar i själva verket mer baseball. För man har en så kallad uppgivare. Alltså man kastar inte upp bollen själv och slår, utan man ska ha någon från motståndarlaget som kastar bollen till en slagman som sen slår iväg bollen för att springa runt ett antal stationer och komma tillbaka och göra ett frivarv. Så det liknar ju våra tiders brännboll i ganska stor utsträckning. Men det finns också en terminologi bevarad som inte är riktigt runsk. Och om det då var så att någon skulle slå ett frivarv, så sa den personen: nu slår jag runders. Och det här ordet runders, det kommer inte från runskan, utan det är ju engelska. För i England så fanns det då ett traditionellt bollspel som hette just rounders. Och rounders har då blivit runders på runor. Hur många känner du har? Ingen. Det är jättetråkigt att han är inte själv här. Han är född i Sverige 1948 i Borås. Så hans föräldrar var flyktingar som kom med båtar. Och han är ju en sånt, hur man säger, en solmänniska, en viktig sånt skapare där i Göteborg. Han är i grunden eller botten lärare och militär och väldigt aktiv i idrott. Så att även han är nu i ganska fin ålder. Han är mycket, mycket aktiv och ordförande för Estniska huset i Göteborg. Och även ordförande där i den föreningen. Så under coronatiden, när alla satt hemma, då tänkte han att nu ska jag göra en bok om esterna i Västsverige. Och det ligger ju närmast till hans hjärta. Eftersom han är ju, som jag nämnde, han är ju född i Borås och uppväxt i Göteborg. Och det är också ett bra exempel, en sån bok, att alla kan göra en bok. Om man har arkivmaterial. Och han är ju en sån person som har samlat under alla dessa år han har varit aktiv organisationernas dokument och fotografier. Och han är också en sån ordning och reda människa som har system på alla sina papper. Så det står ju exakt alla datum, vilka är på bilderna, när är var man har tagit den bilden. Så han är en sån samlingmänniska, en person som samlar saker. Så det var ganska enkelt uppdrag för honom att sätta ihop en sån bok. Både på estniska och svenska. Den här är den svenska boken. Den estniska boken är lite beige, bit beige. Om du håller... just i innehållsförteckningen, där får man ju veta vad den boken handlar om. Och det första kapitlet är en sån generell kapitel som förklarar varför, hur ester kom till Sverige. Och hur var det för deras första år i Sverige i flyktinganläggningar och allt. Och hur de kom in till svensk arbetsmarknaden och sånt. Så det, då gäller den första kapitlet över alla ester. Den andra kapitel handlar om utbildning och ungdomsverksamhet. Så alla som är uppvuxna ju här vet ju att för ester har det alltid varit viktigast utbildning. På en gång när man kom till
flyktingslägret, då börjades med utbildning av barn och även vuxna. Så att tanken var ju att på en gång skulle kunna fortsätta sitt liv i akademiska världen eller på arbetsmarknaden. Och den tredje kapitlet handlar om kulturverksamhet och vetenskap. Och ni vet ju att Ester Allar, alla Ester tycker om att åtminstone titta på folkdans och körsång. Så det är ju den grunden i alla Ester, för alla Ester. Så att om ni inte har hört, då var det ju första sångfestivalen här i Skansen redan 1978. 4 år efter de har kommit anordnades ett gigantiskt sång- och folkdansfestival i Skansen. Och som jag nämnde, vetenskap, det finns också information om olika vetenskapliga organisationer, akademiska organisationer, studentföreningar och så vidare. Och sen den fjärde kapitel, då finns där kort beskrivningar av esterna i olika geografiska punkter, till exempel Borås, Halmstad, Fene, Alingsås, Göteborg, Sävenäs. Och om våra friluftsföreningar och friluftsområden, Metsävåtu och Koitjärve och Ela till exempel. Och sen den sista delen är ju en sån kronika att han har skrivit som en kronika vad som hände, de viktigaste grejerna, vad hände i alla dessa år från 1975 till 2020. Kommer i höst. Den ska handla om svenskbyborna som tilläts utvandra efter Chrusjtjov våren 1964, 65, 66. Det var ett 30-tal svenskbybor som kom ut då. Det var egentligen meningen att så gott som samtliga skulle komma ut, 150 stycken, men så blev det aldrig, och det bildar då underlag för den boken. Och den fjärde boken, den kommer så småningom att handla om de svenskbybor som kom till Sverige 1991-93 när Sovjetunionen väl hade fallit. Men om vi då återgår till det här med svenskbyborna, så kan vi säga att lite kort, det är alltså estlandssvenskar bosatta på Dagö som får sig anvisade nya boplatser nere i Ukraina. De utvandrar från Dagö 1781, och det är kanske 10% som överlever hela den här förflyttningen ner till gammal svenskby. Av cirka 1000 personer så är det då 135 i livet ett par år senare. Och samtliga svenskbybor härstammar då från de här 135 överlevande. Lite turligt, eller så som det kanske blir, de som strök med var framförallt barn och äldre, och de som överlevde är yngre personer. Och det lappas ihop en hel del nya äktenskap i Ukraina, och befolkningen växer till. Kring 1920, vid så att säga ryska revolutionens avgörande, när Röda armén har tagit makten över området, så är det ungefär 900 invånare i gammal svenskby. Och kollektivt så bestämmer man sig för att utvandra till Sverige, eller för den delen till Kanada. Det fanns möjligheten för dem, tyckte de, att ta sig till Kanada. I Kanada fanns sedan 1880-talet redan en grupp svenskbybor som hade emigrerat dit direkt ifrån Ukraina. Men det här med att lämna Sovjetunionen, det visar sig kanske inte vara alldeles enkelt, men av någon anledning så öppnas plötsligt dörren sommaren 1929, och 888 svenskbybor får tillåtelse att lämna Ukraina under begränsningen att det är till Sverige i så fall de får resa, inte till Kanada. Hade de fått resa till Kanada så hade ett par miljoner rysslandstyskar också hakat på och krävt sin rätt.
Därför gick det för den sovjetiska regeringen att acceptera en begränsad utvandring, och det är just bara till Sverige. Det som gör att man vill lämna Sovjetunionen, kan vi säga att korta drag så är det tre skäl. Det är den kommande kollektiviseringen som är annonserad till hösten 1929. Alltså slut på privat jordbruk, införande av antingen kolchoser, kollektivjordbruk, eller sovchoser, statliga jordbruk. Det är också upprepad missväxt, och detta kombinerat med allt, ska vi säga, höjda taxeringsnormer och tax, eller helt enkelt skattenormer. Allt det här pekar på att livet kommer att bli outhärdligt i Ukraina. Och sen har vi också begränsningen av det religiösa livet och det kulturella livet på svenska, som också är i fara, och det gör så att säga att de här tre stora huvudorsakerna gör att man bestämmer sig för att, om det är möjligt, få lämna Sverige.